Många av dessa pensionssparare kanske är just dina kunder. Och frågan är om de är medvetna om den här förändringen. Nu har du en bra möjlighet att diskutera fondvalet med dina kunder. Egentligen innebär det här med AP7 SOFA inga konstigheter. Den fungerar ungefär på samma sätt som generationsfonder. Men det finns ändå vissa viktiga skillnader som du och dina kunder bör känna till.